Efter hur många dygn har solrosen fördubblat sin längd? Och jag ska pröva mig fram här. Så jag visste ju det att den här förändringsfaktorn, den är ju då 1,05. Och sen ska jag upphöja den till ett antal dagar. Jag kan kalla det för x. Och det här ska då bli en förändringsfaktor som är 2. Så en förändringsfaktor. Som är 2. Betyder en fördubbling. Sådär. Så då får vi prova lite olika x-värden då. X lika med, vi kan säga 10. Så ger det 1,05 upphöjt till 10 här. Som är ungefär då lika med. Upphöjt till 10. Och anledningen till att jag valde 10, det var bara för att 10 är ett skojtal att upphöja till. Och då får jag det till ungefär 1,63. Sådär. Och eftersom om jag tar 1,05 upphöjt till 10 och får det till 1,63, så om jag skulle ta 20 så borde det bli betydligt större än 2. Så att jag vet det att x borde vara då mindre än 20, men det är definitivt i alla fall större än 10. Så då kan vi titta på x lika med 15. Så då tar vi 1,05 upphöjt till 15. Och så ser vi bara vad det blir. Man kunde ta 12 eller 13 eller 14 eller 17 eller vilket tal som helst. Men ja, man får gissa sig fram lite grann. Så då tar jag 1,05 upphöjt till 15. Och då ser jag att det blir 2,08. 2,08, så det är lite grann för mycket. Då får jag gå tillbaks då. Då tar vi x lika med 13. 0,5 upphöjt till 13. Ser vi vad blir det? Sådär, då blir det 1,89. Och så tar vi x lika med 14. 1,05 upphöjt till 14. 1,05 upphöjt till 14. Och då får jag det till ungefär 1,98. Sådär. Och det här x lika med 14, det gör ju att den här totala förändringsfaktorn blir så nära 2 som möjligt. För jag har ju här 15, där det är 2,08. Och 13 så är det 1,87. Och där har jag 1,98. Det är väldigt nära. Så svar. Solrosen har fördubblat sin längd efter cirka 14 dagar. Sådär.